Tackar. Ja, god morgon och välkommen. Kebo. God morgon. Sebastian Teir heter du på riktigt, men artistnamnet Kebo. Och det här, jag måste väl börja med att fråga att hur kommer det sig att du kom in på sån här gammaldags syntmusik? Det är nog min pappas fel säkert, för han spelar mycket sån här, Jean-Michel Jarre och Vangelis och ABBA och allt möjligt sånt på när jag var liten. Men också så var det ju mycket i TV. Det var mycket radiosignaturer och TV-signaturer och på något sätt så allt tyckte jag som i syntväg så kretsar just runt den här, vad ska man säga, sån där melodisk syntmusik. Så det var väldigt mycket på 80-talet. Dessutom kom det som syntpoppen samtidigt, så det kretsade väldigt mycket runt melodiska syntslingor då. Men sen så dog det ut på 90-talet, då kom technon. Och nu har det så fortsatt egentligen i samma stil att det finns några melodiska element, men oftast är det väldigt sparsamt med harmonier, och det vill jag på något vis föra tillbaka, för jag tycker det saknas från dagens musik. Men alltså, om man kollar lite på din utrustning här nu, alltså, har det hela börjat med en synt någon gång och sen har det vuxit, eller hur har det gått till? För det är ju alltså, vad är det, 10 stycken ungefär? Ja, 10 stycken. Det här är ungefär, vad ska vi säga, 2/3 av min live-setup. Alltså, så vanligtvis har du ännu 4 syntar till, jo. Okay. Men grejen är det att jag spelar allting live, så att säga. Att, det är som inte jag kan spela med 2 händer, så då styr en sekvenser. Det här alltihop började säkert från min första synt 95, och efter det så har jag bytt en massa syntar, och grejen är det, när du är keyboardist, det är helt annat än att vara gitarrist, för det här med gitarr så har du det här grundsoundet är detsamma ändå, att det låter som en gitarr, men en synt kan låta hur som helst, så att förrän man hittar de syntarna som man faktiskt gillade, så det tog sin tid. Ja just det, så det är ett sånt prövande alltså. Det är ett prövande, jag tror det är någonting som alla keyboardister får gå igenom mer eller mindre. Men det som också är lite speciellt då alltså är att åtminstone de flesta av de här är alltså helt analoga syntar. Ja, vad innebär det alltså om man jämför dem med, alltså, för jag menar nu för tiden det mesta är digitalt, det enda som behövs är en laptop eller till och med en iPad kan du göra liksom musik med som låter ungefär så här. Absolut. Men varför har du valt att gå the hard way så att säga? Det är en bra fråga. Det är faktiskt the hard way. Att jag för några dagar sedan så konstaterade jag själv att man ska kunna kalla det här för en extrem sport eller någonting. Det är väldigt motsvarande. Orsaken att jag kör med analoga syntar så är nu främst soundet, att du får ett väldigt fint sound i och med att det är gamla analoga komponenter som är oexakta. Men det är väldigt mycket utmaningar också. Till exempel måste jag stämma upp dem för sen. Stämma en synt alltså. Det snackades om här förra, vi har sagt, kan en synt vara ostämd? Men det kan den. Jag får stämma en timme, åtminstone en timme måste de gå varma för att de håller sig stämda. Så det är en utmaning. Och så dessutom en annan utmaning förstås att koppla upp alltihop. Men orsaken varför jag gör delvis är det här analoga soundet förstås, och just det här stämning, att du måste stämma på något vis så, när du sätter på synten så vet du att soundet kommer inte att låta exakt likadant. Att på det viset blir det att av alla mina shower de låter aldrig exakt likadant. Så vad det beror på temperaturer? Eller? Inte bara temperatur, men också just att i och med att alla komponenter är analoga, det vill säga att när du ställer på någonting så det blir aldrig riktigt exakt. Till exempel vissa syntar som måste skruva fram ljudet, och eftersom det inte har några minnesplatser så betyder det att varenda gång du skruvar fram ljudet så blir det lite annorlunda. Just det, ja. Men till och med de som har minnesplatser så det låter inte alltid exakt likadant. Men du tycker alltså det är det som är charmen, att det liksom lever på något sätt? Men största orsaken tror jag nog ändå det här att jag kör med riktiga syntar. För att det är någonting som jag märker att saknas när jag kör med en laptop. Att det känns inte alls som du skulle spela ett riktigt instrument. Du saknar som det här riktiga som på något sätt, vad ska man säga, känslan av att det är ett instrument. Det känns som du sitter på jobbet framför din laptop som vanligt. Du får inte den här, som jag får åtminstone inte den här som kreativa impulsen. Och då händer aldrig några sådana lyckliga olyckor heller, som ibland händer. Till exempel att du har fel ljud på eller någonting, och så börjar du spela upp en samma sekvens som du vanligtvis kör med ett annat ljud. Så det händer en massa bra olyckor också. Och dessutom när man har, det är nog speciellt just bara att man spelar med riktiga instrument. Jag får en feedback av det. Och någonting jag märker också, som till exempel nu, så att efter att man har gjort allt jobbet och satt upp alla syntar och varit nervös för att man har flera syntar som flera tekniska problem oftast som ska lösas, och när man inte kommer på scen och börjar spela, så då blir man redan efter första låten när man märker att det funkar, man blir så glad att publiken allt är skick. att publiken funderar vad går den där hög på.
är så, och det återspeglas till publiken också, så publiken blir också som glad och upprymd. Men på tal om publiken, vem är det som lyssnar? För alltså, på din YouTube-kanal där du har en hel del videor när du uppträder, så alltså 1 miljon tittar. Alltså, så det är ju ganska stora mängder människor det handlar om. Vem är de här människorna som lyssnar på? För jag antar att många av tittarna till exempel har säkert inte alls hört om det ens. Nej, det stämmer. Men det är ganska många egentligen som är min ålder och äldre. Folk som har växt upp som på 70- och 80-talets syntmusik, så det är absolut min vad ska vi säga, största fanklubb. Att det utgörs just av de här, vad ska vi säga, 30-60-åringarna. Men att visst finns det från, vad ska vi säga, visst finns det också yngre och äldre som är intresserade. Men ganska brett sist och slutligen. Att till och med, jag vet att många av mina bekantas barn så tycker väldigt mycket om den här musiken. Den är ju ganska lättillgänglig på det sättet i alla fall. Och det kan vi faktiskt nämna också här, att för de som då inte kanske har hört så mycket på din musik tidigare, så man kommer, om man lyssnar på Radio Vega så kommer man att få höra mer av den i form av en signatur faktiskt, för programmet Kvanthopp, som du har skrivit, som kommer att börja. Ja, vad var det så att det var premiär här helt nästa vecka? Nej, det var faktiskt förra veckan. Just det. Så att om ni lyssnar på Kvanthopp då så hörde ni Kebo, fast ni kanske inte visste om det. Tusen tack för att du kom hit, och vi kommer att få höra en låt till här ännu i slutet av programmet med dig, Kebo. Lycka till. Tack ska du ha. Vi lämnar det här nu med en låt till med Kebo, en låt med väldigt fin titel tycker jag. Samba Saturn. Varsågod, Kebo.